Jaha, jag har öppnat igen! Hej förresten, datalog igen. Fel dag dock, men jag gjorde det här bara, tänkte bara för att idag är det ju träningsdags igen. Och du ser på mig så har jag just via mina tändsläpp på förra dag. Friskis här. Och Friskis sitter så här bak. Faktiskt. Och mina träningsbyxor såklart. Jag har faktiskt inte bytt sockar än. Och inte skor heller egentligen. Jag ska inte göra det faktiskt. Idag byter jag om hemma. Men nästa vecka ska jag inte göra det. Nästa vecka så ska jag byta om där. Och duscha där. Så det här blir också att det är. Idag öppnar friska svett. Eller idag öppnar jag upp träningen vlogg. Igen faktiskt. Del 2 av den. Så det är sist. Faktiskt. För att jag säger att jag ska iväg snart. Det är riktigt, men snart. Jag ser alldeles strax ringa min ledsagare igen. Alltså vill du mena min ledsagare Vilma Eriksson i tån. Fråga henne när hon kommer till Lerum. För att jag har mött upp henne faktiskt. Slumligen. Så det är därför att jag inte går härifrån snart. För att gå in till Lerum. För att möta upp henne. Jag har varit med så här. Så faktiskt. Faktiskt för att jag ska möta upp Vilma. Plus möta upp Tindra och Kitty också. För det är så att jag ska äta nämligen tillsammans. Det är därför. Så det är därför. Om ni kan reda var det jag sitter i just nu. Kanske. Lugn, bara lugn. Jag sitter fast i vardagsrummet. Fast hemma var det. Ni kanske ser det. Här är vardagsrummet. Om ni vill ha en sån här fåtölj som är här borta. Om ni har en sån. Så rekommenderar jag er det. Jag har ju varit i Strömstad tidigare och sen har jag ju varit massa saker och så har jag ju varit borta ett bra tag under sommaren. Alltså det finns mest med då. Det har jag ut med här. Men och dessutom så i morse var jag ju hos tandläkare, jag kan inte säga det. För att hämta min bitskena. Den är här hemma faktiskt. Så ska jag ha här. Faktiskt. Jag kanske visar det kanske för er. Jag tror att jag har den här hemma. Jag ska visa er. Ni får följa med mig. Jag kommer. Jag ska visa min bitskena. För att jag har den här. Jo, där. Jag bara visar bara. Jag ska inte. Jag ska rikta på mig en gång för att visa er. Nu ska vi se min bitskena, för jag ska använda natten. Just det. Så. Här är den. Och den ska jag ha här. Nämligen, visa. Så här. Faktiskt. Här är min bitskena, heter det. Den ska jag ha på natten, faktiskt. Den har blivit mjuk, men det är den här ska jag ha på natten. Jag är riktigt vaken här. Så här är den. Så om ni också har, om någon känner att ni håller på att gnissla tänder, testa bitskena. Det är det jag gör. Jag är riktigt vaken här. Så testa sånt om ni vill, om ni har det. Jag ska faktiskt kolla klockan snart igen för att ringa min ledsagare. Men om ni vill se mer av mig på kanalen så kommer det imorgon faktiskt. För imorgon är min vloggdag igen. Och inte bara det. Imorgon så åkte jag till Aggården också till och med. Jag kan säga redan nu, jag åkte Aggården imorgon faktiskt. Jag kommer på söndag igen. Så det blir en Aggårdens vecka. Eller en Aggården vlogg. Eller Aggården vlogg. Så kanske. Så missar inte det. Och ha det bra nu. Nu ska jag snart ringa. Min ledsagare. Om ni vet vad min ledsagare heter. Så heter hon Vilma Margareta Eriksson. Men jag säger inte själv Margareta. För då har jag inte det. Det är namnet dock. Men det är därför jag säger så.
Så att om du ser mer av henne så kommer jag. Så glöm inte det. Och ha det bäst nu. Hemifrån så länge. Så glöm inte det nu. Glöm inte det. Och ha det bäst nu. Vi ses i nästa video. Det blir imorgon faktiskt. Det blir en vlogg då. Imorgon. Ha det bäst nu. I love you. Bye.